modo. Va wildo. Ah? Känner du lukten och älgen? Han har fått ta del av en granskning, vårt material och i förväg. Vilken? Jag förstår inte vad du vill. Vad var det? Vilken är det? Ja, det var sån här ispark på vägen. Där? Ja. Inte ser jag någonting där. Mm. Ja. Vadå? Nej. Nej. Ja, men kan inte välja sig i vården. Kan inte välja sig i vården.